Show me. Maja, inget horseplay. Nej, absolut inget horseplay. Bra Nilsson! Bra! Hela vägen tjejer! Kom igen nu! Bra! Jag vet inte vad du. Det här är till dig. Ho hos. Hot cereal, vad fan är det? Alltså pancake mixen. Jag vet att hon vill göra pannkakor. Men hon har ingen stekpanna. Jag tänkte en stekpanna. Hon har ingen stekpanna. Alltså det här. Du kan inte poppa egna popcorn. Är det inte det godaste? Det här är jättemycket. Jag vill äta mina chips. Nej, men jag vågar inte. Det är inte kul. Jag är också rädd för fåglar. Intervjua fågeln. Hej. Vilket chips gillar du mest? Kom tillbaka för fan. Vad ska jag sitta så här? Bruna kroppen. Sitta händer ens något. Du spänner ju bara dina abs. Det går inte. Du har ingenting att dallra med. Jag gör något. Dansar. Oj jävlar! En magdans. Men mamma har sagt att man får inte stunda magdans. Sämsta jag sett. Jag har ätit så det är såhär att man har lagt sig ett lager över. Det måste vara det. Nej, Sofie var sämst. Jo men absolut, skitbra. From the wall to the window. Yeah. We're gonna try some American candy for y'all.
lot of other American candy before, but this is fine. I'll give it a 2. A 2? Okay, so I'm gonna try the sparkling ice lemonade. And I'm gonna try vetch lemonade. I'm really excited. It's strawberry lemonade. This is a lemon lemonade. I gotta say before. And it's sour at the same time, but it's not too sweet, it's not too sour. So it's like the perfect combination. And look at the bottle, like, oh my god, it's so cute. When life gives you lemons, you get a big truck. What? Because knowledge is key. And it's made with sunshine, passion, and pure joy. Like, makes you go, ah. Taste it. No. Consuming this product may cause joy. You did well. Story time after. Jag var typ, hur gammal var jag? 8. Jag var rädd för en... Nej, så blev jag så rädd för en motorcykel så jag fick pinnen. Du berättade det var skitfarligt. Hon hade såhär, hon hade spett med sig frukt såhär. Så gick hon såhär, och så kom den motorcykeln såhär. Och så blev jag så rädd. Oh my god, that was